Sølvet skulle være mit skjule og vokse sted. Sjælelægemet kræver stilhed til at vokse i, mens tiden må gå med at slikke sårene for at holde dem åbne. Min livsflod er fuld af krystallinske arsenikstykker, som hele tiden kræver at blive opløst, destrueret ved bøn, meditation eller skrift. Hvis jeg negligerer giften og bare lader den være, tager den overhånd og kvæler mig, ligesom ukrudt. Jeg ved, at folk har sagt, hun ender som nonne, som udtryk for had og foragt, en hån og en trussel. Men for mig har forbandelsen altid været yes. Når jeg tænker på et kloster, er det straks det regelbundne liv, der frister. Ikke andres regler, men mine egne. Ikke fordi jeg er kontrolfreak, men fordi tilværelsen indbyder til et svar, hvad angår tiden, hvordan man vil bruge den optimalt, mens man er her. Så det gælder om at lave en liste over, hvad man vil nå i dette liv. Og dernæst lægger livet sig pænt til rette for at opfylde ønskerne. Kan du bare beskrive, hvor du befinder dig i din udvikling? Med hensyn til kollektivet, så startede jeg med at overtage huset for mange år siden sammen med nogle kammerater. Og det var så i begyndelsen af 70-tallet, og der var det ret oplagt, at man gjorde et kollektiv. Men så efterhånden så flyttede mine kammerater, og så var jeg den eneste, der boede her tilbage. Og så var det jo lidt klosteragtigt, fordi jeg jo kom til at leve sådan et indre liv. Der er jo ikke nogen biografer eller teater eller store magasiner. Det er jo virkelig meget isoleret. Så man er jo nødt til at trække på sine indre ressourcer og leve et indre liv. Og så selvfølgelig naturen og den fred og ro. Og då blir det plötsligt viktigt at man lever regelbundet, at det finns en rutiner som man upprepar nästan timme för timme. Ja, jag har ju bemärkt hos yngre människor idag att de är mycket fascinerade av det rituella. Och de själv försöker att skapa ritualer i deras liv, för när man har oändlig frihet så blir man så förvirrad och desorienterad. Så yngre människor, de vill mycket gärna hålla jul och hålla påsk och pinse och allt det där. Og sådan fik jeg det også selv, da jeg var yngre. Fordi jeg havde den der totale frihed, jeg havde ønsket. Mm. Og når man lever i det totale kaos, hvor alt er muligt, så tilskyndes man til selv at skabe nogle ritualer. Og leve helt ritualiseret. Og så lever du? Ja. Hvad hænder med dig da? Ja, der sker jo det, at så får jeg den indre frihed til, hvor min fantasi har uendelig rum. Men hvis jeg skal bruge min fantasi på at opfinde mit liv hver dag, og tænke, hvad skal jeg gøre i dag? Skal jeg tage til Kina, eller til København, eller skal jeg blive gift eller skilt, eller skal jeg have kat eller en hund? Så går alle kræfterne jo med at træffe alle de valg, og det er jo utroligt opslidende. Og jeg synes også i dag, at det er meget trættende at komme ind i en kaffebar, hvor man kan vælge mellem 50 sorts kaffe. Alle disse valg, man skal træffe, er utroligt opslidende. Om du tittar tilbage på den, Susanne Brøgger, som skrev Fräls oss ifrån kärleken och dina berömda böcker, den du var då, och skulle lyssna på den Susanne Brøgger som sitter här idag, hur tror hon hade reagerat? För då var ju friheten det stora. Jo, men det var ju redan den gång att jag började att ritualisera mitt liv, för annars hade jag aldrig kunnat skriva mina böcker. För hvis jag inte hade skabt mit eget liv med henblik på at skrive de bøger, så var mit liv blevet spist op af andre mennesker og andre menneskers behov. Så derfor var jeg nødt til ligesom at lave et kloster, bygge en klostermur og beskytte min tid og min indre frihed. Du skriver også interessant her om
om man lever på ett sånt litet ställe som du gör nu, där det bor 10 familjer, så blir grannarna viktiga. Och man märker i din bok också, du uttrycker din kärlek till grannarna. Och så ställer du själv frågan, kan man älska på kommando? Ja. Ja, det kan man, skriver du. Ja. Ja, alltså att det har varit min erfaring att kärlighet faktiskt kan uppstå av nödvändighet och av daglig praxis. Och det är ju nästan som ett arrangerat äktenskap, kan man säga. Att det begynner inte med kärlighet, men för att man har fälles intresser, inte fälles hobbyer, eller, men man har fälles intresse i att överleva på detta sted. Och därför är det viktigt att jag håller min have så att ukrutet inte flyver över till naboens have, och att vi har en civiliserad adfärd oss emellan, även om vi har olika bakgrund och olika allt möjligt. Så när jag kom här första gång, det var med en man som nu är död, liksom så många av de andra smukke unge döde. Och där kom vi hernede första gång och var på församlingshuset. Och där virkade de människor som bodde här fullkomligt exotiska. För vi kom från København och vi hade aldrig sett så några människor. De var, alltså, det kunde vara liksom i Afrika eller Tibet. Det var så främmande. På vilket sätt var de främmande? Deras tøj och den måde de talade på och deras intresser, och det var ju landbrug, och de var otroligt fattiga. Och de hade inte vatten i deras hus. Alltså någon hade, men inte alla hade. Och någon hade först fått elektricitet för nyligen, och så det var en ett nöjsamhetssamfund, hvor alle de voksne havde været ude at tjene som børn. Og de havde ikke nogen nævneværdig skolegang, de havde ingen uddannelse. De havde været tjenestefolk og var nu ofte fabriksarbejdere, eller ja, arbejder under det. Och så det var en värld där var så annorlunda än den man hade mött i København och i andra stora byer. Men så för att jag ville överleva på detta sted, och för att jag var så heldig att de tog gott emot mig, så så började jag att se på den fattigdom med en form för kärlighet, eller vad man ska säga, när man ser de människor varje dag, så brukar man inte sån ett blick från Vogue eller Harper's Bazaar eller House and Garden estetik, så är det ju sån sett det mänskliga förhåll där blir allt avgörande. Och så ser man inte att den plastikskål, den är gammal och grim. Så ser man den mänskliga omsorg där har legat i att piska den flöde år efter år efter år och vaska den och töra den och alla dessa bevegelser där upprätthåller vardagen. Ja, så det såg jag i alla fall på det. Hur betraktade de dig då? Jag menar, du såg på dem som de var helt, men de betraktade dig som en från ett UFO från en annan planet, eller? Ja, så jag tror att de hade dubbelsyn. Det har jag i alla fall tänkt när jag skrev boken, att det dels var det där UFO perspektiv som du nämner. Mm. Alltså den var det nog i starten, men så tror jag faktiskt nog att de hade lite ont av mig. För att jag bodde här alene. Jag kom här alene. Och att de förstod att jag kom från en vansklig bakgrund, och så att de tog liksom emot mig som
den förtappte sönen eller vad det nu heter, förtappte datter. För det finns något väldigt intressant i den här lilla beskrivningen eller enkla beskrivningen av det här samhället som du sen använder för att titta på Danmark och främlingsfientlighet och så vidare. Och det är att du kommer fram till att man kanske inte måste bli lika varandra, utan det kanske är så att genom att titta på varandras olikheter och acceptera det så blir det väldigt mycket enklare att leva istället för att försöka bli en som de andra. Ja. Det har varit min erfaring, och man ska inte tro att det hjälper att assimilera sig. Och när man kommer som en främmande så ska man naturligtvis stikke fingrarna i jorden och tillpassa sig. Men inte allt för mycket. För hvis man försöker att bli som andra så så reagerar de fientligt, för det vill alltid vara fel på en. Man vill alltid ha en accent, man vill alltid göra tingene lite förkert. Så man är nöjd att hålla fast i sin egen integritet och säga, ja, men jag kommer alltså från en annan stamme och då gör vi sådan och sådan. Och så blir det på den måde framkallar man andra människors toleranse istället för att framkalla deras motstånd. Jag är 10 år yngre än du och jag har alltid följt dig och läst dina böcker. Och för mig var det en stor upplevelse att läsa Frälsos ifrån kärleken. Jag hade precis träffat min kärlek som jag lever med fortfarande. Och vi läste den där boken och blev nästan... Så vi började skratta, för där skulle man... kärnfamiljen bort. Mycket av det som var det offentliga och privata skulle blandas på ett helt nytt sätt. Står du fortfarande för de här tankarna som du hade från början? Jag är stadigvæk meget ambivalent i forhold til den der lille bitte familie, kernefamilien. Og jeg har selv ikke gode erfaringer fra min opvækst og trives bedre i nogle større sammenhæng. Men samtidig så er far og mor og barn, det er jo en kerne, som der er ingen vej udenom, hvis man vil fortsætte slægten. Så det er jo på godt og ondt. Men du har jo selv skapat en kernfamilj de seneste årene. Ja. Og jeg synes ikke, den er noget ideal, men en nødvendighed, hvis man vil sætte børn i verden. Er det en nødvendighed, tror du, for barn? Ja. Att man har de här fasta ramarna. Jag tror att, och det kan jag ju se, för den yngre generation försöker ju att dyrka kärnfamiljen närmast som ett ideal. Och alligevel blir det ju också skilt. Och man kan ju se att barnen gör ju allt vad de kan för att hålla samman på deras far och mor. Men varför blev det även för dig ett nödvändigt ont att leva så? Var det inte någonting som du hade kommit fram till att det inte passade? Nej, men det är ju bara för att det dukade den författare dikter upp i mitt liv och som kom här till en kopp te och så stannade han. Och så kom det ett barn och jag var så gammal. Jag var ju nästan 100 år, så jag trodde inte att jag kunde... för barn och så intet var planlagt, så allting skete bara och så blev det bara hur reagerar du på den kritik som nästan kom, att hur kan du som har skrivit om det här leva ett liv som du har tagit avstånd ifrån och nästan gjort till en slags ritual att man ska inte och man ska ta avstånd då? Jamen, altså jeg skriver jo litteratur, jeg skriver jo ikke do-it-yourself-bøger eller... Men så har jo mange opfattet det. Ja, men det kan jeg jo ikke gøre for at der er den misopfattelse, at man kan læse litteratur som brugsvejledning. Det kan man jo ikke. Men lite grann er det som at også dine læsere har følt dig genom åren og kanskje kommet frem til samme resa, at det blir först så lever man ut de stora idéerna
Och sen har du på något sätt nu hittat någon slags inre resa som har blivit viktigare än den yttre resan. Ja, det kan gott vara att det är en mer allmän bevegelse och att måske virkade det rätt chockerande och överraskande när jag debuterade med den protest i stämmen och den, det upprör som ju också låg i tiden och som, men det hör ju ungdomen till. Mm. Och om man fortsätter med det samma, den samma form för upprör, så blir det ju bara så blir det ju sådan en tom gestus. Man är ju nöjd till att vara levande och inte är stivande i en grimasse och förhålla sig till det levande livs utfordringar. Och jag syns att det är det att få barn, det har ju, det är otroligt, det är ju en del av skapelsesprocessen. Och jag skrev också några böcker inspirerade av både graviditet och paradisets mave och med hela utvecklingen inne i maven med det lilla barn som går igenom olika dyrestadier och skrev det utifrån fostrets synspunkt. Och så har jag skrivit en annan rund bok om hela jorden, en geografibok för små barn. Så det har jag bestämt också varit inspirerande rent intellektuellt. Mm. Men speciellt så gav det mig adgang till en kvinnevärld som jag egentligen inte kände. Så länge man lever så ska man då ta emot de utvecklingsmöjligheter där är, syns jag. Du är ju en av Skandinaviens kanske mest berömda feminister, så har du ansetts vara. Hur ser du på den rollen själv idag? Är du trött på det här epitetet eller är det någonting som du fortfarande vill bli kallad och som du ser som en viktig roll som du har haft? Nej, jag ser inte mig själv som annat än författare. Det är författare du ser det först? Ja, ja. Och jag är inte ist, varken det ena eller det andra. Men hver anden eller tredje dag kan jag godt bli feminist. Du nævnte Åsne Seierstad og hendes vej som journalist. Og når hun behandles dårligt af samfundet her i Danmark, mm, så bliver jeg utroligt oprørt og feministisk. Fordi at der kan jeg se, at der er en helt klar uretfærdighed, mm, der begås mod en... For at hun er kvinde? Ja, det er helt sikkert. Går du ud i debat då? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Det havde du gjort tidligere? Nej, ikke så meget. Jeg er ikke rigtig debat-minded. Nej. Men då undrar man ju, du har en dotter nu som är 23 år gammal. Då är hon dotter till dig som har stått för så mycket som många unga kvinnor har läst och levt efter. Vad blir det av 40-talisternas döttrar, tror du? Feministernas döttrar? Vad har hon med sig som du har givit henne, tror du? Som jag skrev på ett tidspunkt, brev till min datter, mm, som också utkom i Sverige. Och där kan jag se vad hon har lärt mig. Hon har lärt dig? Ja. Mm. Och hon har lärt mig att man kan säga ja och nej utan skyldfølelse. Och det är jag mycket stolt av att hon kan. Och det tror jag att många av de unga kvinnor kan. De kan säga ja och de kan säga nej på en helt naturlig, selvklar måde uden skyldfølelse. Kunne ikke du det? Nej, altså jeg tror, at jeg trods alt er vokset op i en verden, hvor
hvor kvinder måtte gå med små skridt, og de måtte ikke le for højt, og små bevægelser, og hensyn, høflighed. Fast man forknipper ikke dig med det, du var jo, gjorde jo revolution med mycket av det när man läser dina böcker. Ja, precis. Men jag kunde behöver inte hon. Nej, men jag kunde kun göra upprör mot något för jag visste att det var något att göra upprör mot. Men det har de yngre kvinnor ju inte. De har fått en självberoendehet som är som är helt annorlunda. Vad har det varit för drivkraft hos dig som har på något sätt velat utmana samhället och jantekrafterna i samhället? Ja, vilken drivkraft det är. Jag tror det är en överdrivet sanningstrang. Att selvom at der ikke er plads eller rum til at sige sådan og sådan, og det vil være closed at holde mund, så kan jeg ikke lade være. Der er nogle steder, hvor jeg ikke rigtig kan gå på kompromis. Og derfor er det jo meget godt, at jeg valgte, eller at livet valgte mig til at blive forfatter. Fordi der behøver man ikke at tage de hensyn. Altså der må jo være et sted i samfundet, hvor disse hensyn ikke skal tages. Mm. Og det må der være i litteraturen. Det er litteraturens rolle. Ja. Mm. Ja. Mm. Og det er jo også derfor, man som læser søger af litteraturen. For at høre en stemme, en fortæller, som kan befrie en fra alle de hensyn, man ellers skal tage. Tak for, at jeg fik komme hit og prate med dig. Ja, det var dejligt.